Tjena, tjena, Lina King här. Idag ska vi spela Fortnite Patreon med Lucas, som ni vet. Riktig bra stream har vi. Och grafiken när ni går in kommer att vara sämst. När ni klickar på kugghjulet nere på YouTube. Och så kommer ni typ se. Och, vad heter det? Det kommer bli fett nice duo. Sitta upp jättelänge. Så nu startar vi. Eller har du kommit in här, Lucas? Jag är inne nu. Jag är inne. Jag drar in. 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 Jag drar
Jag vet ju det jag fick, fast då gjorde jag och gick 7. Jag vet. Toffer. Ja, jag är nej. Streamen! Streamen! Nu jävlar ska vi få en win. Lucke, freestyle squat kick samtidigt. Ja. Ja. 1, 2, 3, kör. Ej! Oj! Broder! Alla kommer ju ställa till ens något. Det här kommer nog finna bara. Mot en stus. Alltså, vi kör så här till matchen börjar. Ja. Ej, bror! Broder, vi kör igen. Ska hoppa. Moisy, kan vi halalslakta i? Alltså, jag vill bara krama kattesinnet och klämma på det. Det här är ett tema. Vad? Det är så. Ja. Ah, fuck vad syr med. Men jag vill, ni vet det här att typ blåa, jag vill bara krama på det som en kussi. Jag bara... Vilket blå? Nej, det är rosa. Så är blåa. Ja, kaddel. Ja, det är så blå. Mina kaddel tur blir det. Ja, det här är rosa runt det vet. Ja. Mm. Det är ju kaddel. Ja. Det är gosigt. Gosigt lagledare. Det heter gosigt lagledare. Nej. Du. Mamma, jag streamar. Ha? Man kan inte streama i 2 minuter, du vet. Mamma. Nej, för mamma. Hugg inte det, tror jag. Varför? Jag hugger. Jag hugger bara till 50, vadå? Vad är det? Va? Nej, gå! Vänta, streamar. Tja Lukas, au jag är skjuten, jag blir skjuten. En Omega, han är träffad. Jag tar och skaffar high ground. Nu är jag high ground. Au, jag måste hila. Det kommer en bredvid, det kommer en bredvid, det kommer en bredvid. Han släpper. Jag tar ingen damage. Jag har shot. Nice. Han slänger stinkbombs. Jag drar heal. Jag måste heala. Vad säger han? Snart kanske jag internet drar, men jag kommer, då kommer jag sen. Okej. Varför kommer internet dra? Ja, pappa och mamma håller på att få druckit där så jobbigt. Wow, en kommentar. Tjena broder, när jag var med. Nej. Alltså, nej, vi kör inte viewer igen. Fråga inte om ni ska vara med. Det måste vi ha här. Han träffar Omega Dragon. Omega Dragon. Skott, skott på Omega Dragon. Omega knockar, Omega knockar, Omega knockar. Skjut ner den där killen! Notification. Ett skott hade jag kvar. Jag vill ut om jag aldrig kistan. Fråga mig inte. Kör, kör! Ja, gärna. Tack. Jag dricker.
Hur många kills har du? Noll. XD. Jag mördade båda två där. Jag vet. Okej, förlåt att jag killstilade, men han stod och sköt mig så jag var tvungen. Jag vet. Jag bryr mig inte om kills. Nej. Alltså, varför ska vi bry oss om kills när det är minst som syns? Alltså, det är inte det som syns. Och, ja. Streamen! Stäng av nu! BB. Jo, det var det. Tja. Lukas! Ja? Jag får sitta uppe nu. Men vi drar en hela nattens stream, va? Vad vill du? Kul. Tack för att jag har sjunkat trädet! Vi käkar svamp. Är det gott? Är det de där små svamparna som är Marius att bli jätteliten? Marius-svampar. Kom nu. Nu kan man bara hitta shopping först på ett eller två ställen. Va? Det är det berget. Och där. Men det har jag varit, jag har aldrig hittat shopping card vid det berget. Jag måste ta bort shopping card. Ja, shit samma. Kan de inte äta vehicles istället? Bilar och saker. Kan vi köra över folk? Men varför skulle man ens ha shopping card? Fråga mig inte, det är jättelätt att döda folk då. Ja. Om man åker, man dör ju med en gång. Om man blir skjuten. För att jag gillade dem. De var roliga. Ja. Ja, det var de. Men sen patchade de dem. Jag gillade när du kunde glitcha dem. Kom nu. Jag gillar att om man satt så kunde man ju spam face. Så att den gick snabbare. Ja, och sen kunde du skjuta med RPG bakom så flög det framåt. Ja. Kistan är min. Ja. Jag bygger upp att jag ska testa jumpen för att jag kommer över. Ja. Vad? Det är ju vad fina cykeln. Det är ju stället. Det är det. Är det? Och tärningar. Ja, det är tärningar också. Nu varje gång jag rör på cykeln så blir det som. Jaha. Lukas, vad fick du? Inget. Vad var det då? Vad snackade om? Det var en grej. Vad för en grej? Vad gör du? Jag jämförde. Vad för grej? Du vet att de hördes i streamen. Va? De hördes i streamen. Va? Jo. Man hörde knappt vad de sa på stream. Au! Jag skjuter. Bakom. Vet du vad som är? Jag såg dem. Var? Där, okej. Vi anpärar. Au! Åh, du... Dra trappen. Var är han? Bakom. Ja. Han jumpadar iväg. Jag går för han, Lukas. Jag rushar. Fortsar han där bak. Jag står för han. Jag rushar. Han är taggad! Han är one-taggad. Nej! Lukas, upp! Varför landar du där nere? Ska jag locka den? Bra!
Varför kunde du inte gå följa efter mig hela tiden bara? Då hade vi klarat oss. Det här är varför vi inte vinner. Vi går inte med varandra, Lukas. Nej, man ska få en här ner. Ja, vet du, när jag tog den där jampen råkade jag landa där nere. Var du kunnat springa varför bilden? Ska jag självmord? Jag gör det. Du kan gå och ska länka mig stream så att du ser att jag streamar, eller? Nej, jag brinner inte om det. Och så gör du, vad heter det, salut och så hoppar det ner. Nej, be vara plattformar nu. Jättestort lag med plattformar. Vad var det de snackade om, en dödskalle? På cykeln, på ventilen, så att det, när man cyklar så rörs det, eller lyser det. Men fick du det av dem? Nej. Hade du det på cyklen? Nej, men Kevin har det. Coolt. Hoppa ner nu. Hoppa ner bara. Uppe. Varför? Då kommer ju inga få din loot, för inga kommer springa upp här, för du är jättelångt utanför zon. Nu späcker jag. Det här skinnet ger mig bara otur här nu. Kör du random? Nej, jag kör bara random. Jaha. Inte jag. Hallå, Ravenbat, det här passar till bra i bomben. Ja, ta det. Då kör jag den, för jag har bara vingen och Raven. Jag har bara en guldring, vad heter det, backpack. Ja, vilken är? Nej, två har jag, du har tre. Ja, jag har vingarna, Raven och Matter. Jag har ju... Ja, du har Twitch! Ja, då har jag fyra. Då har jag fler än dig. Ja. Då har jag fler än dig. Hur många har du? Fyra. Ja, den här. Dark Matter. Backup plan. Sen har jag en till. Jag kommer inte ihåg vad den heter. Ja, vart landar vi? Vet inte. Vi lämnar det här gamet, jag ska kolla vad de heter. Eller om jag bara... Vad heter skärmdelen? Vi får se om du har fyra. Jo, jag har fyra. Får jag se? Jo, för jag har ju Cuddle Bow. Jag har gamla Twitch Prime. Dark Matter. Och Off-World Rig. Den till, vad heter det? Vad heter det? Nej, jag kommer ta vad skinnet heter. Till... den där! Blockbuster! Aha! Och jag har fyra också! Ja. Du, Raven, Mingala, Dark Matter och Off-World Rig. My team and I are always in trouble managing our tasks. Ja, men nu kör vi. Så vad får? Backbling. Jag med. Raven. Har du sett den? Hur många backbling har du som... Favorit. Ja, jag har fyra. Jävla guldiga. Du, vi gör skåpning samtidigt. Tre. Eller vänta, vi drar upp här först. Nej. Ja. Upp! 3, 2, kör! Nej. 3... Vi var ju! Nej, du var lite före. Jag låg ihop händerna före dig, Lukas. Jaha. Ja. Jag ska hoppa. Hallå Liam, vi bygger det så vi vann med en gång. Vadå? Nej, fuck you. Aldrig.
Vi vann ju med en gång. Ja, en gång har vi vunnit. Det var camping bara. Ja. Den killen med Lisa med Gajer. Pappa sa att jag fick sitta uppe. Han sa att jag fick sitta uppe och få det sitta uppe. Shit. Jag är en jag har ingen vapen. Imorgon ringer jag så för att jag sa jävla kärring. RPG! Va? Mamma, jag sa jävla kärring till dig. Mamma, imorgon ringer jag så. Au! En hopp! RPG overpower. Jag behöver en healing. Vad tror du jag behöver? Jag tror jag får 7 HP. Inte längre än vad jag har. Men det här är helg, dag imorgon. Va? Är det helgdag imorgon? Jag vet inte. Då är det för dag idag. Åh, det är lördag imorgon. Fast det, vad heter det? Det är midsommardagen imorgon. Eller vad heter det? Nej, nu har jag en lilla tätska och liksom det. Vad sa du det här imorgon? Vad heter det? Midsommardagen? Nej! Allting är ju stängt då. Du vet det. Julaftondag, eller det som kommer efter hela tiden. Ride, Vi gör det här istället. Va? Ja, hon ligger på backen. 3, 2, 1, kör! Nej, jag har två skriper som får sig halv tiggar. Det är min kosta kvar där nere. Lukas, har du RPG-skott? Se! Nej! Lyckas, jag behöver heals. Jag har det nu. RPG-skott eller heals? RPG-skott. Jag menar. Streamer! Hela kvar vi har, jag har GG-gäng. Lucke! Va? Jag ska bara labba mina RPG då. Hör du revolverskott här? De är här. Vänta, vi har drömläge. Ja, se. Goodbye, my lover. Goodbye. En blev knockad by fallen. Got knocked by fallen. Jag kan mörda dem inte, låt dem resta. De har beviset för mig. Wait. Men jag behöver en sån jobb! Jag bara, vadå? Tätskålet som det. Wow. Jag tog ingen tjockan där. Nej, men de hade inget. Nej, de, jag vet inte varför de bygger. Jag firar. Lukas, nu har du satt på din queen aid. Men jag vill ju inte ha den. Okej, då droppar den. Hallå? Ja. Stäng min dörr.
Åh, lår! Åh! Lukas, du måste lyssna. Ja. Du får rocket ride över på vattnet. Nej. Jo, jag har... Jag med, det kan inte åka minis. Redo att hoppa? Lukas, är redo? Lukas, är redo? 3, 2, 1, kör. Gjorde du en någon fall? Nej. Bra. Där rocket rider är jag bra va? Eller hur? Allt var inte bra att jag har rocket rider. Oh. Jag knockar! Bra. Jag knockar. Låt mig luta över väggen. Men har. Låt mig luta över väggen för jag mördar. Se bara vad han har. Hur gör de? Nu tar du ut. Nej, jag tog bara shotarna. Ja, okej. Jag kommer här. Åh, jag är musiktig på 17 jättebra. Har han heal? Jag behöver heal mer än dig, men skitsamma. Nej! Oj! Hör du på mig? Titta då. Ja, då får du mini. Men jag hade bandage, 15 stycken. Jag dödade en 142 meter med AR. Jag såg det. Jag var. Ha, vi har typ lika många kills. Ja. Du har en mer. Ja. 5 liter på samma lag. 5. Jag måste säga bara, det är folk med mig, jag bara började bygga och allt. Vad heter det? Big, Lucas, big, snälla, big. Han rushar dig. Du är lite döda. Bra, TG. Nej! TG, vad fint. Kemiko HP, han hade. 12! Har han? Därför ska man inte skjuta med tactical SMG. Han blir död! Därför ska man inte skjuta med en tactical SMG, Lucas. Alltså det var fel att säga att du ska skjuta mer med pampet som du har. Den var lila! Ja, fast det spelar ingen roll då. Hon undrar varför jag började skjuta med tackar och SMG var att jag hade slut i tjockaskotten. I vapnet då. Ja, så du började ladda. Ja. Men du kan ju fortfarande ladda när du skjuter. Jag vet, fast det tar så himla länge. Nej, ett skott, sen kan du klicka. Höjd när vi är bara så. Guess what, matey? You're gone. Guess where this is going, boys? Straight to Crime Stoppers. How fucking dare you? Our taxes pay for this shit. And serious, get some cred about you. That is ugly as. Don't use this. Vi är back, bossen. Och det är 97 personer. Bossen går upp. Good game. Good game. Ja, jag får sitta upp i T2 typ. Ett. Ja, det är hemma. Ja. Du får gömma. Går du? Ja. Jag har inga pengar. Ja. Ska vi inte spara så att vi väntar in honom. Vet du, Hannes trodde att hela världen firade min
so much. Va? En folk med mig. Nej, jaha, du är här. Åh, skar på golvet! Jag trodde det var en LMG. Det var en skar. Lila. Ja, lila. Du fattar den. Har du vapen? Stockan. Ja, här. Kom, Linnig. Kom, Linnig. Ett tack. Ja, jag tar. Skar, lila. Ja, jag har bara tack. Där har jag. Jag vet. Close that tail to tag, but... Vi drar upp. Big här. Jag har inte byggt block. Har du inte byggt block? Jag menar, jag har inte... Material. Är det en zombie? Nej! Vilket skin? Metall. Det jag heller. Vi tar ska vi ta den där solo-grejen så döper jag om. Så tar jag i, vad heter det? Titeln typ solo-tournament, bla bla bla, shit. Och då har vi en tävling nästa tävlingen där. Nä. Vill du veta? Vill du veta? Vi kan göra det i duo också om du vill. Vi kan börja med duo. Det är så här. Ja. Bättar dig pengar nu, okej? Okay? Okej? Okay? Nej. Jag gör bara, okej? Okay? Gör inte det. Varför? Det är för fan 50 kronor. Så den som får mest kills under en solo som vi kommer vara i samma match i. Den kommer vi, vad heter det? Så vinner vi, så vinner den och får 50 kronor. Okej? Okay? Nej. Varför? Ska vi bara köra för kul då så här, komma in i samma sol och inte veta vart varandra landar och det och sen, ja du vet. Va? Streamen vill att vi ska ha tid, då ska vi säkert. Jag vill inte. Oi, get off me, bro. Get off. Oi, nah. What are you doing? I'm calling the cops now. Do anything. No. Sorry, baby. Hundra och femtio. Ska du få imorgon så här i hus? Ja. Ja. Åh, jag kan få bästa saker. Vi kan köra Rutgas. Vad? Du vet det här spelet. Vem är jag? Jag tror jag det heter. Rutgas. Ja. Du kan väl köpa Fortnite så här. Vilket skin det där. Ja, men typ du säger. Ha ditt skin. Gud på sig till exempel. Lyssnar du? Ja. Och då säger jag typ ja. Och då ska vi gissa tills vi vet vem som går så här, tills vi kan säga vilken skin det är. Ska vi det? Ja. Okej. Okay. Jag ska nog ta... Det här på mig. Då har jag skärmdelning på. Vad är det? Ja, jag har det. Nej. Då tar jag det. Okej, Lukas. Ja. Jag börjar fråga. Ja. Har ditt skin svart på sig? Nej. Jag får fråga mig. Jo, har den. Mycket svart eller lite svart? Lite. Lite svart. Har du för skin som har jättelite svart då? Åh. Ska jag gissa? Vänta, ja. Använder du en nya starter pack på Wingman? Va? Du använder Wingman? Nej, för det har mycket svart på sig. Nej, det är grått och sjukt. Ja, kör! Har din ditt skin blått på sig? Nej! Okej. Okay. Och man får inte byta skin? Nej. Har ditt skin vitt
på sig. Ja. Vilket vi? Lite. Okej, okay, har du Love Ranger? Nej. Och jag vet vilken skin du har. Vad? Tumme upp, Bright Bomber, hej. Nej. Va? Okej, okay, du får sjunga med nu. Har ditt skin svart? Ja. Okej. Okay. Får jag gissa? Är det Omega? Ja, vilket var det? SGT Green Clover. Jag har inget svart på sig, din unge. Skola! Vad fan? Okej, vi kör igen. Du har vunnit dig. Du har vunnit dig. Ja. Det är en jävla svår här. Jag får med. Sådär. Sådär. Jag börjar fråga. Ja. Har ditt skin vitt på sig? Okej. Jag kan inte kalla det vitt faktiskt. Du trodde jag tog vann i brawler, eller hur? Vilket är det? Kan det? Ja. Ja, kör du. Eller det är jag va? Ja. Har ditt skin en hjälm på sig? Eller keps? Nej. På huvudet? Ja. Okej, okay, det är du som ska sjunga. Har din skin glasögon? Nej! Det har det inte. Vad fan, vilken skin. Jag har inget skin med glasögon, Lukas. Bright Bomber. Åh, den uppe, ja. Den har ju vitt. Lukas. Ja. Har ditt skin... Har ditt skin silvrigt på sig? Nej. Okej. Får jag gissa? Ja. Har du pirater? Pirat? Eller sys Blue Squirrel eller Royal Knight? Hur vet du? Jag har skärmdelning på seriöst. Nej! Hur vet du då? Okej. Okay. Men när du sa att det inte var vitt. Ja. Då tänkte jag såhär. Jag tittar på det och då såg det typ ut som vitt. Okej. Lite okay. Mörkvitt. Okej, okay, då kör vi in det. Ja. Okay. Right, det är det. Det! Jag börjar fråga. Ja. Har ditt skin grönt på sig? Nej. Okej. Okay. Har ditt skin någon form av svart? Har du? Ja. Har det? Ja. Ska jag gissa? Ja. Du har... Eller nej, jag vet inte. Har ditt skin... Hallå, det är jag! Okej, kör. Har ditt skin något slags av råsår? Nej. Okej. Icke. Eller jo, pitti. Nej, den har inget rosa på sig. Det är du? Nej, det är du. Och, är ditt skin en kille eller tjej? En kille. Du Reaper. Nej. Va? Du sa att han hade svart hår. Då ja. Då får jag gissa en gång till bara. Ja. Du squad leader. Ja. Vet du vad jag var? Ja, jag vet. Flash. Zoe. Nej, hon Flash. Va? Whiplash. Whiplash? Ja. Aha. Det är ju lila där bakom. Just det, ja. Okej. Det här skin kommer du aldrig visa rätt på. Det här kommer du aldrig visa rätt på, eller? Ja, kör. Har ditt slags skin blått på sig? Nej. Okej. Okay. Inte vanliga blåa. Marinblå typ. Ja. Eller inte marinblå. Nej, jag vet inte vad jag ska kalla färgen. Inte blått och inte silvrigt. Alltså det är inget av dem. Nej.
Ja, är det jag? Är du kille ja. Eller tjej? Kille. Mm. Och är det du? Har du bright bomber? Nej. Okej. Har ditt skin någon form av rosa på sig? Nej. Okej. Om du är Love Ranger så har den det. Jag vet så. Har du rastlår? Nej. Okej. Okej, Lukas, är du redo? Ja. Är ditt skin ett legendary? Nej. Okej, då är du blått eller... Du får inte ta skin som du redan använt. Nej. Åh, jag vet vad du är. Jag tror jag vet vad du är. Snorkels. Nej. Okej, det är du. Jag sa att du var en kille. Ja, just det. Är det en slags som kille eller tjej? Kille. Okej. Det är du. Vilken bokstav börjar ditt skin på? R. R? Ja. Får jag gissa? Ja. Du är, vänta, jag ska se på den jag har också. Jag på R. Är det något skin jag har? Ja. Okej. Jag gissar på att du är. Får jag gissa? Ja. Du är rogue again. Nej. Okej. Om man fått din bass. Nej, det får du inte göra sen. Ja, kör. Är din kille guldring? Okej. Ja. Får man den där skinnet i Battle Pass? Ja. Det är bra, Lord. Ja. 2-3. Jag använde Blockbuster. Aha, det är oisigt då. Det kan du inte kalla blått där bakom på. På vad? På The Visitor. Det är inte blått och inte silvrigt, det är någonting blandning mellan det ju. Vad menar du på huvudet? Nej, på kroppen, vid magen. Jaha, det är typ... Blåsilvrigt. Okej, det här är finalrunda. Okej. Nu måste jag ta något jättesvår ju. Okej, kva. Eller nej, det här kan... Ja. Det här tar jag. Ja. Nu börjar jag. Vilken bokstav är det skin på? Kan se. R! R igen! Allvarligt, har jag det skinnet? Nej. Men vad fan? Jo, det bör jag. Har jag kunnat köpa den? Har du varit ute? Den har sen skitit i det. Ja. Gillar jag skinnet? Ja. Okej. Fast det är jag nu. Ja. Du var också tagit. Är det ditt skin kille eller tjej? Tjej. Okej. Det är du. Vilken bokstav? Jag sa ju det. Sluta. Jag säger till dig igen. Va? Vilket bokstav slutar? T! Vad sa du? Fast nu då. Hej! Du ska säga, är ditt skin bright på mig? Nej. Hej, vilken färg har ditt skin? Kamu! Kamu?
Är det skin, du vet, kaninskinnet? Nej! Nu är det jag. Ja. Vilken rarity är ditt skin? Blå. Blå? Får jag gissa? Ja. Vilken specialist? Nej. Här och se. Ja. Det är min vis mössa. Ja, det är jag. Har du det? Ja. Jag var trailblazer. Trailblazer. Och vilket är det? Nya fortfarande. Jaha. Ja, vi kör nu. Ja. Det var kul, eller hur? Varför vet du vad jag tänkte på? Roller, Royal Knight eller vilken specialist? Royal Knight? Ja, vilket vet du? 2-2. Nej! Vad heter det? Det ser ut som 2. Skinne. Det heter inte Royal Knight. Jo. Tjejer! Ja. Ja. Här, vi måste bli smitta med den här. Vad vet inte. Det är ja. Just det, hur länge har jag haft konstruina nu? Du sa inte. Vad jag hoppas? Va? Du kommer inte ha konstruina. Gjorde det kul att struina? Ja. Det är det. Jag kan hjälpa dig när jag kommer hem till dig så att du kan struina. Har du verifierat din YouTube? Ja. Jag kan hjälpa dig sen faktiskt. Vill du det? Ja. Fast jag vet inte hur man ska göra intro. Va? Säg någonting när du startar sen. Videor kan vi komma till någon annan gång, Lukas. Videor är lite mer så. Det här jättemycket kyrkliga. Idag. Är du? Är du? Jag undrar om du är. Jag måste. Jag finishar. Inte. Jo. Han hade ingenting, så var det var du fick in. Kom och gå in i en crack, han ska gå in i broken, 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 broken. Vänta, jag ska bara ta min pump. Jag ska ta min pump. Och minis. Så var jag på en väg. Vill du ha en slurfjus och en mini? Ja. Här då. Kom. Den här var din. Vänta. Vad tog du? En mini, tack jag. Du får för mig. Han har pass. Han har pass. Jag finner det. Eller det har du redan va? Ja. Här kommer en Reaper, zombie. Jag taggade här med hur jag ser bilarna. Så är det. Här är jag bandage. Falla. Fan, har du full shield? Va? Fan, har du full shield? Hittar du en shield? Nej. Jag har ingen shield, jag har bara 3. Håll för mig. Va? Kommer. Passa honom nu. Gjorde han på en gång? Ja. Håll för mig. Kommer. Verkar inte vara sådär jättebra. Vad säger han? Här inne. På sticken låter det som. Kom. Här uppe då.
Den här matchen går ju bäst. Man finns så du är tre. Vi har 60 i sammanhang. Jag slaktar. Hallå! Ska jag ta upp en hunting rifle istället för en blå sikte? En blå vadå? Ja, en sikte. Ja. Ja. Lycka till åt här, Tine. Du får åt här, fan. Oj! Hallå! Fast jag tror, vad heter det? En hunting. Har du tärt på hand nu? Ja, fast jag har hunting istället för blå armsikte. Ja. Har du någon AR? Va? Har du någon AR? Ja, blå. En big kill till, kan du stärka? Nej, men jag kan dricka. Får jag dricka eller vill jag dricka? Ja, du kan. Jag såg inte att jag hade förlorat. Det? Gjorde du det när jag, vad heter det, hade druckit? Ja. Kom igen. Jag ska kolla. Jag gjorde det när jag skrev till mig. Kolla. Jag har 5 seter och det är vanliga. Men man kan rida på sådana granater. Jag vet inte. Nej, nej, min kompis har. Vill du testa? Kanske, jag vet inte. Fast det är väldigt svårt, tror jag. Såg du nära den där var? Ja. Du var på den. Ja. Det går lugnt. Fast den går ju så snabbt när man kastar. Mm. Det är inte som en RPG. Vilket du slutar du? Stora. Okej, jag slutar det här. Ja, du. Då får jag ett år till skolan. Jag ska få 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 ett år. Ja, det ska vara det i vanliga fall, med fullt. Men det kanske bara var en nu. Det var inga. Va? Det låg. Ja, fast jag hittade bara 9 hit med typ. Jag hade 9, vad heter det? C4-or. Mm. Vill du ha några? Nej. Okej. Jag har inte plats. Okej. Max, kan man ha 10? Nej, eller vi har 6 kills tillsammans. Mm, jag vet. Vet du varför? För att vi går med varandra. Ja. Den här matchen tror jag vi kan vinna. Jag tror fan. Bara vi kämpar som vi gjorde sist. Fast vi campade inte så mycket, vi sprang runt på samma ställe, för vi kan ställe. Ja. Fast vi har sprungit. Hallå, hallå, nu pushade vi tillsammans. Vi tog de duorna vi har nu, det var 6 duor. Vi tog varsin i de lagen. Ja. Så fast vilka lag har ju du dödat några som inte är. Ett, ja. Har du ju dödat som där det var ingen lagkamrat i, utan det var bara en. Ja. Hoppa ner på min trappa och du kommer inte ta någon fall där. Just det, här var ju min ryska. Nej. Vad sa du, Lukas? Vi landade i till, just det. Ja, vad sa du? Vi var väl här nyss. Det här trädet. Det är så. Kolla vilka åper det här trädet har! Ett. Jag har åkt ner till en. Är det bra? Nära, tror jag. Är det nära? Ah, sådär. Vart är det? Ah. Ska vi
Ska vi ta en risk eller? Okej, det kommer vara en digel lite. Därför har jag så lite HP. Och så klart så ska skonen gå tillbaka. Okej. Okay. Men jag sköt på det. Ja, men skonen ska gå tillbaka nu. Ja, men vad menar du med droppet? Det är säkert, det kommer vara en digel i. Därför har jag så lite HP. Ja, men jag sköt på det. Ja. Ja, det, kommer... det har 750 HP. Ja. Hade. Mhm. Varje gång jag har det så är det... Varför det? Vilken? Nej, så skulle zonen tillbaka. Ja, det var det jag sa. Åh. Jag vet inte vad jag har. Kan du klara det här? Ja, jag har mycket. Jag har 354, du då? 550 trän, 57 tegel och 74 järn. Ja, jag har bara 57 tegel och 0 järn. Lobby nothing. Va? Lobby nothing. Nej, jag vill ha den. Jag har burst. Tegel och. Och tegel och. Ja, vad bra. Oj! Om de bygger in sig Lucas och jag slänger två snett i dem. Ja. Så dör de. I alla fall så damage. Hallå, vet du vad jag gillar med när man har blivit snitt? Nej. Hallå, man kan ha lika snart. Ja, om man har typ förlorat sin hela skyld. Ja, eller då kan man bara dricka. Då kan man bara dricka två stycken så får man 50 igen. Fyra. Åh, oh, revolver! Droppet sitter lugnt då. Va? Vad sa du? Nej, det är det inte. Ja. Lyckas, hör mig bättre nu. Ja. Det, jag har, du vet, jag lånar en stationär mitt av året. Ja. Fast ifall det är bra så kanske jag kommer att köpa den för att jag streamar. Jaha. Så, ja. Jag är död, det har hur mycket år som är det? Jag har bara 60 extra. Jag har 19 extra. Jag får lite. 30 kan jag ha. 30. Eller, 29 fick okay. Jag. Vad har jag? 89. Ja, jag har 120. 19. 90 extra. Jag 119 sammanlagt. Ja. Och då har jag ett mindre än mig. Lucas, har du ett mindre än mig? Va? Har du ett mindre än mig, eller har jag ett mindre? Jag hade ett mindre än nu. Fast nu har jag 144. 114 extra. Ja, jag har 86. Oh, wow, jag har 86. 806. Jag hade 90 år, skott. Jag har 806 trä. Ja. Och 56 tegel. Ja, vill du veta vad jag har? Ja. 817. Trä, 100 tegel och 60 järn. Okay. Den här kände jag att kan bli en halvbarn. Ja. Oh. Bara vi går så här med varandra. Jag ser en Zoe. Va? Zoe vid tornet. Vi bombar henne va? Träffar du? Au! Au! Utanför stål. Och jag finishar. Va? Vad då? Bara har du? Vad har du? 250 extra. 250? Ja, här. Hur mycket har du nu? Får jag kolla. 125. Va? 125, jag bryr mig inte. Skitsamma. Du ger mig ganska mycket. Du bryr mig inte. 125 gav jag dig. 125 gav du mig? Mm. Ja, jag tror 130. Ja, men jag var splittad. Jag kommer få skjutit igen. Jag har fullt med trä. 178 tegel nu. Jag har 854 trä. 148 tegel, 60 igen. Vi drar på efter zon va?
Jag dödade henne där. Du träffade ju henne lite. Nej, jag knockade henne. Ja, men jag träffade förra ju. Ja. Micke. Och sen först jag tänkte helt illa. Sen headshotade jag ett skott med mitt tack. Och då så tog du henne sen för hon var one-shotad. Ja, jag sköt bara ett all-shot. Ja. Sju kvar mot oss. Ja. Jag har sparskott hör jag. Va? Jag hörde sparskott. Nu är det fem kvar. Nu skjuter han med pistoler. Hallå, jag har bara ett blått vapen och det är min AR. Jag har bara ett blått vapen också, det är min tactical. Sen om man räknar med granaterna så, C4-erna så... Vill du veta en grej? Var? Blå AR, grön pump, grön tack och grön... Allting. Jag skjuter ner den där basen också. Om den sitter där uppe. Nej, det gör hon inte. Kom igen. Det är fyra kvar mot oss. Ja. Har du traps? Nej, jag har ingenting. Det enda jag har medkit. Har du inga vapen? Jag skönt. Jo. Jag menar healing, jag har inga trap eller någonting. Jag har inga traps. Få traps är det. De verkar inte vara riktiga nu. Skit i. Skit i, Lukas. Jag har bara ett skott. Ja. Men de är säkert och säkert. Det har de ju. De sköter ju mot oss. Kolla efter traps. Ja, det gör jag alltid när jag går in i huset. Ja, i alla fall inte huset. Utanför, utanför! Nu sköt någon på bilar utanför bara. Medkit! Ja. Nice! Fast jag har en av tre. Medkit? Ja, så jag har det låg till där inne. Om då går jag heala mig. Och åker. Se folk, se folk! Ja, skit i dem! De är vid 253 vid stenen. Jag vet. De är perfekt snipad! Hur vet du för fan? Ja, men när du sa att jag inte skulle skjuta så sprang nej, jag. Men om de är perfekt... Det är pusha folk! Pusha folk! Ja. Pusha! Pusha! Ser? Ja, de skjuter ner mig. Ja, fast den är knockad. Va? Reda! Var är han? Gick han på min hyllning av? Nej, så håller jag fel item, jag håller fel item, skjuts ner va? Jag bara, fan du vill nu. Lukas, kom och bygga in mig, kom och... Åh, vi kör då. GG, åh! Bra, bygga in mig, bygga in! Lukas! Bra! Tak! Bra, rösta. Kan jag ta medkit? Ja. Jag har 6 minikins ifall du behöver mini. Hur mycket tjocka skott har du? Åh, det är ett låg bara mot oss. Hur mycket tjocka skott har du? 95. Ja, jag har 143. Ja, jag ska dricka. Jag behöver en mini. Ja, jag vill ha med mig. Ja, jag med. Alltså fan om de är RPG som vi möter nu. Man killsar upp 6, jag har 3. VA?! Ja, jag tog båda. Ja, det står ju då. Jag sen knockade ju just det, jag knockade ändå uppe. Ja, jag tar skott. Där uppe på berget. Ja. Nej! Vad heter du vet vi? Ja, så alltså du knockade en först. Han, du vet han, när du finishade vid zonen. Ja. Ja. Jag har bara ett reload i min boll. Au! Bakom. Har du mini på dig? Nej. Har du någon slags shield? Nej. Ja, vi dör då. Ska vi bygga? Jag bygger jättetjockt lager med trappor. Nej, vart är de? Nera, var de kom. Nej. Oh, blå. Okej, okay, det är en kvar. Det är en kvar. Du, vi går för det här. Bra, kom. Vi vinner ju den här. Easy win. Kom till mig, Lukas. Kom till mig. Gå med mig. Varför? Jag vet var ni är. Jaha. Kom jag. Var är jag? Kommer. Okej. Har du launchpad? Nej. Nej, men jag går här då. Han är här med mig. Jag bygger ihop med varandra. Alltså, han är här. Au. Han trillar ner. Han bygger ihop mig. Han är... Oh! Jag fick han åtta till! Bra, jag har 3. Min stil!
It all is storm. Jag är storm, how works? Oh! Alla upp i luften jag. Oh, jag är så glad. Vi pauser på min bika. Kom upp. Alltså min stil. Streamade du? Ja, jag streamade ju. Ja då. Vi vann igen på samma dag. 25 duo wins. Har du? Vill du veta hur många jag har? Ja. 11. Nej, skoja. Jag ska se hur många jag har. Ska jag kolla hur många jag har? Ja. Jag har 12. Jag är 11. Jag har 12. 1870 eliminations. Ja. Hur många år får du? Eliminations har jag 695. Vad ser jag här? Streamen hur det ser ut när vi vinner. Ja. Ja, Lukas. Ja. Kör en till va? Ja. Vi har feelingen nu för wins. Ja. Ja, vi vann ju en idag nyss typ. Och en nu. Det får vi gå ihop. Hela tiden, ja. Vi kör, ja. Vi kör som varje match. Och vi ja, då vinner vi varje match typ. Så. Då är vi bättre om vi inte möter Ninja. Ja, men chef. Ninja kan, om han kör mot oss, då kan vi för fan jag bomba med mina jävla C4-or. Ja. Men spelar han. Okej. Okay. 3, 2, 3, kör! Kör! Nej, jag räknar. 3, eller vi gör det här uppe. 3, 2, kör! Nej! 3, 2, kör! Nästa. Inte det. Åh! Vad ska vi landa? Okej. Det är för vi går ihop hela tiden, ja. Vi går med varandra, ja. Och landar samma hus till. Det har jag sagt med dig hela tiden, men du har inte lyssnat på att vi ska gå med varandra. Sen taktiken, knockar du en. Och ruschar vi där de, ja. Där de rackade. Han där du vet, han är uppe vid stormen med solen. Ja. Ja, jag knockade han och så finishade du. Sen mördade vi hans polare. Ja. Alltså, det var tur att de inte ingen hade RPG. Nej, för då skulle vi bara döda. Men en av dem, han satt vid trappen och han hade en no-skill, ja. Nej, vet du, han satt bara helt vanligt. Du, ytterst på trappen och typ bara ADK som bara snipade, jag fick han ju. Men en av dem var no-skill, men han som överlevde längst där. Säger jag bara, han var inte riktig. Det kan jag lova dig. Du såg hur snabbt han byggde. Ja, men vapen, jag har ingen vapen. Nej, jag har. Jag har ögonen på. Här är kort för dig. Död. Ja, Lukas, du skulle se. Det där ska jag visa dig på riten sen. Min digelkill jag precis har. Fick du en digelkill? Ja. Vill du veta vad jag fick? Ja, shotgun kill. Okej, han blir finnen så. Aiden. Liknå. Eller vad? Nej, han slår tavlan och stod. Ja. Och det lät mig att han blir finnen så. Ja. Det är de bara sköt våra två. Lät mig som det. Åh, du behöver mini här. Gå med varandra nu, okej? Okay? Ja. Lutar du dig bakåt mot stolen när du spelar helt och hållet? Du kommer längre bak. Nej. Gör det, det är jätteskönt. Jo, nu gör jag. Ser du, men det, jag ser inte folk så lätt då. Men ta dem sen. Siffror! Nej, ska jag ta dem? Ja. Jag hjälper dig att hugga bak.
Åh, oh, nej, ingen har. Bigel också. Åh, en big här! Au, skjuter. Skar här då. Där. Kommer. Jag har bara 20 material, satt du med. Let them try it. Det är ju svinbra. Åh, oh, nej! Nej. Jag måste ta mina big. Den drar, vi kommer, vi drar. Pump, inte igen. Aj. Lukas, jag har mini till dig. Om jag har två big. Okej. Oj, då kan jag få mini och du får en big. Och du healing. Nej, jag vill inte ha. Men jag har inget material, fall de skjuter bakifrån kommer jag bli knockad. Ja. Springer. Nej! Jag kunde inte! Big! Då finishar! Finja? Ja, se ifall de pushar. Mm, gör det. Ja, de kommer. Spring nu! Håll dig dit! Snart. Just det, jag ser till dig. Nej, gick inte. Rusha, nej! Oh, hur dog han inte om en C4? Jag stängde sen. Jag vet inte. Han stod i den. Ja. Oh. Vi kör igen. Han var bra. Mm. Sen var battlebossen. Ja, oh, men streamen. Vi slutar nu. Tack för att du checkat det streamen. Och jag tittade, det hade vi så här. Hej då.